Tack så mycket. Roligt att ni är i tid, bägge två, måste jag säga. För omväxlings skull. Ja. Hur känns det här för dig? 30 år sedan när du slutade nian. Är det så länge sedan? Ja, det är passande att ha en reunion. Nej, men det känns jättespännande. Lite pirrigt och ja, men kul. Det är roligt. Mm. Du är lite nervös. Ja. Varför då? Ja, men lite. Alltså ja, det kan ju hända att man har sett på saker på olika sätt. Ja. Så. Du är lite rädd för vad som ska komma fram. Kanske, helt enkelt. Lite. Ja. Hur är det med dig, Dan? Jag kunde ju inte ens få titta. Liksom. Nej, men du överlevde i alla fall trappan. Ja, det känns skönt. Men det är inte många som står upp. Men vi börjar hos dig, Jessica. Här är det ju faktiskt ett helt gäng som står upp. Gick ni alla i klassen? Och det som står på spel... Jag skäms lite att jag inte kände igen alla ändå. För jag brukar vara rätt bra på ansiktet. Ja, men alltså, jag tycker inte du behöver skämmas. Nej, okay. Här bredvid Dan Ittborg på något sätt. Jag kanske tittade på fel sida. Dan, visst är det konstigt att... Och det gäller ju faktiskt dig också, Erik. Du är ju dig lik. Ja, kolla, det har ju inte hänt någonting. Av dem är sanna och två är falska. Det här har då sagts om dig. Bossig, artig, ful i mun, brudmagnet och... Artig och bossig, de tror jag. Jaha, ful i mun och artig, det är ju en motsats. Men vi hade en lärare som hette Kurre och då kunde du säga... Kommer du ihåg det där? Ja, inte undra på att man inte lärde sig något. Ja. Jag avslutade lektionerna själv. Ja. Okej, lite... Hon ville inte ens vara med på det telegrammet. Det kostade 50 öre. Som var ful i mun. Stämmer det, Lorang? Fy! En artig boss som var ful i munnen är om dig. En teaterapa, gråtmild, skoltrött, klumpig, hälsofreak. Jag skulle nog säga skoltrött. Mm. Teaterapa kanske. Mm. Gråtmild. De tre skulle jag nog ta. Gråtmild? Ja. Okej. Okay. Då börjar vi att kolla med Jenny om teaterapan, Jessica. Ja, men alltså det där, vad vet jag? Jaha, då ska vi se. Gråtmild, Jessica. Det är det ingen som har sagt. Däremot så kan vi bara konstatera, eller hur Jenny, att hon var skoltrött. Jessica, du var liksom sida upp och sida ner. Men... och sen så var det faktiskt flera som påstod att du var klumpig. Uh-huh. Ja. Vad säger Angelica? Ja, vilket är bra inför den kommande examen. Ja, vi tittar på klassfesten med Jessica Andersson och Dan Ekborg. Två fullblodsproffs i scenisk närvaro. Närvaron i skolan är ju dock inte lika bländande. tyvärr. Myget. Wow. Det är en blandning av sött och salt kan man säga. En fyra i engelska. Va? Ja, är historia. Och ju... det var därför det blev en etta. Däremot så hade du ju matematik. Ja, allmän kurs. Jag hade väl etta i allmän kurs. Nej, du hade ett streck. Ja, precis. Du ska få behålla det där, Dan. Det är ju ändå glädjande att det var några. Ja, men jag trodde inte att jag hade några fyror. Alltså, det var väl så att man blev utkastad från klassrummet vid så många tillfällen. Så att, då tyckte väl nog Pelle Lindbo som var rektor och att jag inte skulle förstå. Det var nog det där jag fick de här fyrorna. Det är flest tvåor. Mm. Matte, idrott, samhällskunskap. Men... Mm. Jag fick betyg, och då blev jag så glad så jag började gråta. jag blev skitlycklig för den fyran. Men den sänkte jag tydligen där jag precis gjorde. Visst. Han var helt suverän. På vilket sätt? Nej, men han blev också som en pappagestalt på något sätt för mig. Vi har fortfarande kontakt. Få en chans till. Han är nämligen här. Nej. Hej Christer. Du av Jessica, Christer. Jag hörde talas. Du skriver dig lite som en pappagestalt. Jo, det kan jag tänka mig. Kunde jag ställa upp för det så bjuder jag på det. Sen som ni pratade om förut, den växte de här åren som... Tack Christer! Bara en etta i hemkunskap. Och jag är lika en hjälplärare. Hon heter Jenny Turesson från Hela Sverige bakar. Hon kommer här. Ja då. Ja, hade du grejat det där, Dan? Sockerkaka? Ja. Nej, sjötunga väl överskrad, jag klarat det. Dan, hyllad skådespelare är du, men också en prisad musikalstjärna. Jag sjöng ju väldigt mycket efter Jussi Björling och efter skivor och sjöng. När jag var 14 eller någonting så fick jag en sån här psykbryt på
när jag hörde Jussi Björling. Jag trodde bara det var kallt inomhus, men det var så konstigt för att jag började frysa.